Jag var på väg till jobbet. Jag hade jobbat hemma på förmiddagen. Klockan var cirka 11.30 när jag stod här på Spånga station och väntade på tåget. Det var någon minut kvar innan tåget var på väg in till perrongen, så jag började röra mig ut tillsammans med alla andra människor. Jag stod ungefär precis här när en man kom upp bakifrån. När han var jämsides med mig så ryckte han tag i min handväska med ett kraftigt grepp. Jag föll handlöst mot marken med ansiktet före och slog mig väldigt illa. Jag bara tänkte på hur många tänder har gått sönder, för jag hörde hur det krasade ganska rejält. Man är ganska chockad när det händer någonting sånt här. Jag åker härifrån dagligen in till jobbet. Det här hände mitt på dagen när det var ljust, fullt bland människor. Många är väldigt upprörda och förstås väldigt oroliga att det här händer här. Man läser om det, man ser sociala medier att det händer, men det är först när det har hänt mig själv nu som jag inser att det här är verklighet. Det här händer. Jag efterlyser ju ordningsvakter, trygghetsvakter. Det fanns ingenting som jag såg den dagen det hände mig. Det var en anledning till att vi flyttade till Spånga. Vi har bott här nästan 10 år, och det var ju just att det är ett tryggt område med ett levande centrum som gjorde att vi faktiskt flyttade hit.